Smart printer, smarta patroner, smart app och smart för planeten. Gör dig redo för nästa generations skrivare och upptäck HP+, ett smartare sätt att skriva ut. Med innovativa funktioner och hållbar påverkan. Skriv ut var som helst, när som helst med skrivare som är redo när du är. Njut av molnbaserad anslutning och förbättra säkerhet. Utforska exklusiva funktioner i HP Smart App och bli mer produktiv tack vare avancerade alternativ för skanning, mobilfax och mycket mer. HP Plus inkluderar ett extra års HP-garanti och du kan skriva ut mellan 3 och 6 månader gratis via Instant Ink. Välj den här tjänsten och få aldrig slut på bläck. Få dina patroner levererade automatiskt när du behöver det och skriv ut mer för mindre pengar. Med HP Plus sätter vi vår planet först och stödjer hållbarhetsprojekt för varje sida du skriver ut. Med Forest First-programmet samarbetar HP med partners för att hantera, återställa och skydda skogarna runt omkring i världen. Skaffa en skrivare som är smart för dig och smart för planeten. För att kunna njuta av alla funktionerna i HP Plus behöver du bara en internetanslutning, ett HP-konto och HP-originalkassetter under skrivarens livstid. Bläck eller laser, hem- eller företagsanvändning. Hitta rätt HP Plus-skrivare för dig. Håll bara ett öga på alla skrivarmodeller som slutar på bokstaven E. Om du behöver hjälp, ring vårt HP Live Expert-team för att få individuella rekommendationer och en live-produktdemonstration. Köp en HP Plus-skrivare nu på HP Store och njut av gratis och snabb leverans.